Inslaget presenteras av Aros Måleri och Kids Brand Store. Svenska mästare på damsidan i bandy 2018-19, Västerås! Matilda Plan, VSK Bandys damlag vinner SM-guld. Det avgörs på straffar. Hur var den här matchen här ute? Nej, jag tycker isen inte är jättebra idag. Det är lite för varmt ute, men vi kämpar för varandra och sen så lyckas vi vinna på straffläggningen och det är underbart. Hur tufft var det? Det var oerhört jobbigt. Jag orkar knappt fira här efter och stå och hoppa och grejer. Det var helt slut i benen faktiskt. Det blev 3-3 ordinarie tid. Vad tänkte du när det skulle bli förlängning? Ja, nej. Jag känner att förlängningen kommer inte bli någon finlir utan det är bara att kriga. Och vi krigar oss igenom den och sen så blev det straffläggning och det var väl inte vår bästa. Men vi gör ändå två mål och lyckas avgöra på det här. De gör inget. SM-guld, hur känns det? Ja, men det är fantastiskt skönt alltså. Ja, vi har kämpat för det här i 3-4 år nu och byggt någonting som ingen annan har gjort. Och med våra nya tränare, det är fantastiskt. Varför blir det ni som står som segrare till slut? Nej, men de har sagt innan att de är nöjda av att komma till final och kommer vi till final så ska vi vinna den och det gör vi idag. Malin Hedfors, Malin Kohl, SM-guld till VSK, vad säger du? Ja, men det är sjukt. Jag är helt slut, jag orkar knappt prata. Nej. Det är ofattbart just nu, jag håller bara på att ta in allting. Det är så jävla roligt. Minns ni någonting från finalen? Att jag satt två gånger på bänken. Tillsynsbänken. Du då, Kula? Nej, men ja, vad ska man säga, det är en lång match. Ja. Och det är jävligt spännande ända in i kaklet. Varför blir det så att vi ska vinna? Vi är vassare i år. Vi har längtat efter i 2 år nu. Ja, alltså vi kämpar så mycket i slutet. Alltså. I slutet var det bara vilja. Ja. Alla var trötta på plan. Och vi drog det längsta strået och kunde hålla igen. Och sen hade vi tillräckligt mental energi att vinna straffarna. Ni båda har varit med på en lång resa sedan flera år tillbaka. Hur känns det att hänga medaljen runt halsen? Ja, men det är, ja, jag kommer aldrig mer ta av mig den här. Och Hjelmen. Ja, jag håller med Hedan. Alltså, det är så häftigt. Det är det här man har drömt om. Stödet idag, vad säger ni om det? Ja, det är sjukt hur mycket folk som helst. Ja. Alltså, det är så häftigt att känna det mentala stödet. Och jag är som är på högerkanten och får höra alltså, klacken. Det är helt ofattbart. Det var grymt. Ja. Hur firar ni det här nu? Nej, Stort grattis. Tack så mycket. Sara Karlström, du står där som svensk mästare. Hur känns det? Det är fantastiskt. Äntligen. Vad säger du om den här matchen? Ja, men det är pissis. Det är mjukt och tungt. Och det är som ett element. Så, fan. Så det är fantastiskt att vi gör det. Det avgörs på straffar. Vad säger du om straffarna? Ja, det är ganska dåliga straffar överlag. Men det är fantastiskt att vi vinner ändå. Du blir matchens lirare också. Hur känns det? Det är jättekul. Men du, SM-guld runt halsen, hur känns det? Det är ju fantastiskt, det här har jag längtat efter hela säsongen. Olle Wiberg, första säsongen i VSK, bandets damlag, ni tar SM-guld, hur känns det här? Jag har ingen röst, det är världsklass. Kan du säga någonting om matchen eller varför vinner ni? Vi är starkare över 90 minuter. Nej, det är bara det jag säger. Publikstödet? Magiskt, hur bra som helst. Sjukt, grymt. Stort grattis.